Kolla här. Alltså, jag vet inte om ni ser det här. Ja. Nu är vi har skott en stund. Någonting, det här var länge sedan jag kände också. Jag har ju haft de rysingarna. Men mellan skulderbladen, det är ungefär som att någon står nu och trycker ihop skuldrorna. Alltså som att det är någon som sitter på en, eller att det är någon som hänger på en. Som är kopplat tillbaka. Och där känner jag, det är därför jag får de här rysningarna, tror jag. För att någonting är bakom. Som hakar på nu. Och jag känner det som en tyngd. Det här var någon som pratade. Hello? Jäklar, jag hörde något genom lurarna. Är du? Ja, det var en kvinna som svarade. Är det någon som går? Det är någon som går. Det jag ser som en energi som sitter ner är smal och mörk. Och det är inte, alltså det är inte en människa jag ser, utan det här är också någon form av väsen. Sitter i hörnet och morrar nu och visar sig med röda ögon. Alltså jätteobehaglig. Sitter där